Nu ska jag visa hur man kan räkna ut omkretsen på den här symmetriska figuren som är uppbyggd av en kvadrat, en cirkel och en rektangel. Och när jag har kommit fram till ett svar ska jag visa hur man kan svara med olika enheter. Jag börjar med att mäta sidan i kvadraten som är 4 cm. Då kommer omkretsen på den att fås genom att multiplicera 4 gånger 4 eftersom den har 4 sidor. Som är lika med 16 cm. Hela vägen runt om. Cirkeln, diametern är 3 cm. Och jag avrundar pi till 3 för att göra det enkelt för mig. Så diametern gånger pi som är ungefär lika med 3. 9 cm. Sedan tar jag rektangeln, mäter längden som är 4 cm. Bredden är 1 cm. Så en längd och en bredd blir tillsammans 5 cm. Och sen dubblar jag det. Eftersom det finns motsvarande på andra sidan. Och för att rektangelns omkrets är 10 cm. Lägger ihop 16 plus 9 plus 10. Här kan man välja vilken strategi som man tycker är bäst. Jag fixar till, lägger över en där så jag får 10, 20, 30. Och då finns det bara kvar 5 där ju. Är lika med 35 cm. 35 cm. Det är samma sak som 350 millimeter. Eller som 3,5 decimeter. Eller som 0,35 meter. Alla de här svaren är svar på samma längd. Hur lång hela omkretsen på den symmetriska figuren är besvarad med hjälp av olika enheter.